Bomba, com ano. Ei, nem quebrando. Ela toma. Vad fan sköt du ifrån? Headshot coming up. Kalla in den då. Kalla in den då. Hallå, fortnår. Nu kör vi. Göm mig nu bara. Oh, jävla just kidding. Dur. 2 kills. Får du någon mer eller? 3, 4, 5 kills. 6, 7 kills. Fan vad vi leder, vi leder med 40 kills. 8 kills. Eller ja, 9 kills med teamet. Oj. En team kill fick jag på den. Nitton två. Vem var det som drog in i Pavlo-boxen nu då? Fy fan vad perfekt. Det är fet helikoptern va? Man kan inte vara helt nöjda med sin insats nu. Fan, det är så jävla tråkigt när man möter folk som... Oh. Hur man än vänder på det så är vi faktiskt helt duktiga. Nej, jag kör inte så jättebra. Det är okej, men jag är inte bra. Jag kör inte seriöst. Jag kan inte köra så jävla bra längre. Det är nog ändå för att man spelar på tv. Jag kan inte vara riktigt lika bra på den. Men för det mesta så är det ändå skönare. Jag kan inte det vara bättre. Vad fan är han en jävel då? Jag ser bara att det ligger där inne. Jag vill inte vara bättre. Jag vill köra seriöst för det drar verkligen mycket in i kastet. Haha. Tror vi inte. Då kommer en Predator. Jag har sett den fan inte på om du gör det på mer lov. Nej då, jag får han snabbt den här donk. Åh, oh, headshot. Headshot med en Predator, ja. Där uppe är han, ja. Så jävla horor de här. Jag har fan bara dött 4 gånger nu. Fan vad de suger mot den. Fan! 27-2! Ännu en till shoppergun nu, what the fuck? Ja, men var fan kom de ifrån? Så de spawnar ju bakom mig! Jag sprängde sig själv med stinger. Fan gör man det? Man köp så mot en bil. Nej, han dödade mig den jäveln! Vem shoppergun är det? 27-3. Det är det ett huvud leder för mycket. Nej, det här var ju... Det här var värsta utklassningen jag var med om, tror jag. Det här är nog faktiskt... Det här måste jag ta kort på sen. Ja, släten var jag. Jag vill fan verkligen kasta här. UAV online. Alltså jävla Kenosa, jävla fucking Osa, jävla Knulo. Åh, jag var förd också, what the fuck? Vi får inte döda någon med den. Mikael, du vinner fort nu, jalla. Jag dödade min egen först, så jag kan hitta någon. Jag fick den sista med den. Jag försökte göra så att du inte fick game winning kill med den. Lite overkill eller? Jag har ungefär hälften av mina kills som death, så jag har nästan, kan man säga, en kill death rate. Och så rör jag en per snitt. Ja, men mycket handlar ju om hur man kommer in i spelet också. Ja, ja. Om... Vad fan är kill? Jävlar, det var min. Han var min, vad fan jag den var för... din, ja. Den var din. Tills jag kom. Jävla rock, ja. Fan, jag satt ju. Han är en kula. Han borde ju dött. Det är hardcore. Han sköt på mig nu då. Du, akta nu, Bullfrog. Han är bakom den. Lilla bunkern. Oops, sorry. Team kill, fy fan. Jag var fan stannad.
Han sprang in och ut, jag trodde fan var den. Nej, de är ner i sitt spån allihop, de jävla råttorna. Enemy UAV! Jävla hyperaktiva araber. Shit. One found. Tango sucka! Tango sucka! Jag hörde det två gånger på raken. Alltså han där har ju... Alltså den pistolgrejen han har ju fan fusk. Nick, jag tror han är på väg upp bakom dig. Han är upp där ja, någonstans kommer han ifrån. Ja, han dog... Nej, han dog inte, han lever. Jävla Senosha, han börjar fan äga sönder hela vår tid. Från andra sidan kommer den, Mikael. Nej, nu dör jag. Tack och godnatt. Nej, gjorde inte. Alltså, abo! Men jag hade kopplade. Alltså, fan. Jag har fan alltid kopplade. Jag fattar inte varför. Hur fan? Enemy Harrier incoming. What the fuck? Jag dödade han, för jag såg... Jag hörde att han tog fram den jävla Harrier-grejen. Jag ska skjuta ner hans jävla Harrier. Javelin! Så, är de på väg. Åh, jävlar! Oh, fuck Spooner! Han teamkillade honom! Hans Senosha börjar bli galen. Han är, det är tydligen han som är på det här. Senosha, det är han som fick in Harrier. Ja, men fan då! Jag kan inte köra med det jävla vapnet. Jag ska faktiskt köra sniper, det är ändå det bästa. Jag fattar inte att jag var här. Man får döda på mig. Abu, brorsan. Han där borde fan ha blivit så jävla bortblåst så det inte var sant. Han hade de fan fusk, en av dem hade fusk där, alltså min, jag såg min Semtex bokstavligen landa på han. Och han blev inte ens skadad av den. Jag sprängdes precis ovanför huvudet på han. What the fuck, ingen? Senosha. Senosha, han har dött tre gånger, två gånger har dödat honom. Kan Krilla ju fan 7-0 i deras team. Han krillar, känner igen det namnet. Det är det säkert. Krull. Ni gör en black metal en kål på nu. Fucking läs den nu. Då ska jag säga det, Elbadryk. Då får jag läsa den här till, läs den, eller? Typ. Då är det spoon eller? Det där var fan epic. Jag springer upp till kolmen eller? Ja. Åh jävlar vad han lagga. Det var det jävligaste. Har inte chans att skjuta. Va? Var fan kom de skotten ifrån? Rarar! Fan, jag har bara tre kill. Alltså, vad fan! Han kan fan inte dö, den jäveln. Han kommer döda mig. Tack, Lan, hada. Ja, Senosha, han har fan wall-like eller någonting, alltså. Han har blivit hur bra som helst från ingenstans. Jag har förutsäger det, då. Ja, oh, men vad kan krera så han har fan fusk. Han har ett elcykel och dött. Jag går för fuskelin. Tog han spoon? Spoon går från honom då. 8-13. Ja, jag tar då. Det är typ 5. Där har han kiss. Ja, så har jag inte berättat om världen nu. Vem är det? Surran. Ja, det är det, ja. LOL. Och vem var det som fes?
Vad fan, kan de inte komma här uppe nu då? Men var det som kastade? Såg du att det är Patrik? Jag är död. Kolla här, han har gjort ett kiss till han Krela. Ja, ah, han kommer fan få in nuke. Man kan inte döda han. Jag är så död, det är chokladigt. Jag har inte jävla mycket lyst att jag gjorde det alltså. Vad ska du lägga den då? Gått in! Vart är de eller? Lol, jag sitter med den. Är det någon som har jag lägger den rätt över här nu. Så. Men jag knivar han! Yes! Fucking Justice vann! Ah! Justice. Nej! Han tog med spooner. Jävla råtta. Inte en kill fick jag. Alltså jag hatar den här mappen. Den är ganska rolig man. Har någon tagit jävla Krela nu eller? Nej. Kan vi se om på samma? Bra kvalitet. Kolla, gör det. Tänk inte på det. Oj. Oj då. Jag tänker inte... Oh! Alltså jag sköter fler skott. Han jävla texture helt fucking kass med javelin.